Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Fråga Max med mig, Max Persson. Där jag kan svara på 3 stycken frågor om spelstrategi. Något som alltid brukar bli aktuellt så här när säsongen har kommit en bit in. Vi är igång med en gång. Jag är just nu ute på golfbanan och håller på att filma en serie som jag kommer att ladda upp inom de närmsta veckorna. Håll utkik efter den. Men som sagt, spelstrategi får en hel del frågor kring vad det är vi behöver tänka på, allt vad det nu må vara. Och när vi nu kommer in en bit in i säsongen, hur är det då med spelstrategi? Det finns så mycket vi kan spara med hjälp av en bra strategi och en bra förståelse för det. Och jag ska svara på 3 stycken frågor som sagt idag gällande just det. Och vi börjar med fråga nummer 1. Fråga nummer 1 lyder: Hej Max, driver eller järn ifrån 10? Jag spelar på 25 i handikapp. Och det här kanske är den grundläggande frågan. Vi skulle kunna sätta egentligen vilka klubbor som helst, i vilket läge som helst, allt vad det nu är. Vilken klubba ska jag slå när? Hur mycket strategi är det? Och det är ju naturligtvis hur mycket strategi som helst egentligen, i alla fall i min värld. Men det är också någonting vi behöver bara få en bättre tanke kring, tycker jag. Vi kanske inte alltid försöker slå bollen så långt som möjligt, eller inte så fint som möjligt, eller så vackert som möjligt, eller vad det nu må vara. Utan vi kanske borde sträva emot det och slå bollen så smart som möjligt. Alltså, jag brukar enkelt beskriva det så här. Det slaget du lyckas med flest gånger utav 10 är också det slaget du borde slå så ofta som bara möjligt. Alltså till exempel är det en driver eller en järn från 10. Ja, vilken klubba passar dig absolut bäst och vilken är du mest bekväm med, vilken lyckas du med flest gånger? För mig är det här oftast en järnklubba och då vet jag att det är den klubban jag ska slå. Och att helt enkelt ta varje slag för sig med den inställningen är en viktig första del. För det hela tiden vi är ute efter att sätta bollen i spel från 10 till exempel. Eller slag nummer 2 på en par 4. Då vill jag göra något specifikt där. Eller inspel, men då är det någonting jag vill göra där. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Det är en viktig del att kunna välja det smarta slaget som helt enkelt ser till att du lyckas just där och då. Det är liksom det absolut första steget när det gäller strategi. Ju duktigare blir det, ju säkrare det blir med alla klubbor. Men då kan du börja titta närmare på vad vill jag att bollen ligger härnäst. Alla de här delarna. Men se till att välja slag hela tiden där du känner dig hemma, där du känner att okej, det här trivs jag med, det här kommer jag lyckas bra med. Då har vi förutsättningar att lyckas rent generellt och spara väldigt mycket slag på en 18-årsrunda och så vidare. Det handlar inte om vad det är för nummer på klubben, eller hur lång den är, vilket märke det är eller någonting sånt här. Det handlar mer om vad du tycker bäst om. Sen kan man naturligtvis träna på allt det här. Alltså ju mer vi tränar med en driver, ju fler av 10 kommer att lyckas med. Det kanske blir en större konkurrens mellan en driver och en järn och så vidare. Men där du är där och då, när du är ute på banan och du är där för att skåra, ställ den frågan, för hur många gånger av 10 lyckas jag med det här mot den här klubban? Okej, då väljer jag den som jag lyckas med flest gånger. Det kommer hjälpa dig att skåra bäst under en hel säsong eller under en hel runda, vilket i sin tur gör att du blir en bättre golfare. Fråga nummer 2. Hej Mike, tycker du att det är spelstrategi som skiljer proffs från amatörer? Bra fråga. Jag har inte hört den meningen eller den frågan många gånger tidigare, eller att personer påstår sig det. Och jag kan på sätt och vis förstå varifrån man kommer, samtidigt som jag kanske inte bara håller med. För det finns såklart så många delar utöver spelstrategin som skiljer. Däremot skiljer den också väldigt mycket däremellan. Men om vi hoppar tillbaka till just de andra delarna som skiljer, är det ju en stor del av varför vi kan ha olika spelstrategier. Ju bättre golfare jag blir, ju fler olika alternativ kommer jag ha i form av spelstrategi. Alltså, har jag möjlighet att skruva bollen höger, vänster, jag kan slå den långt, kort, jag kan spinna, jag kan inte spinna, alla sådana här delar, ja men då kommer jag ju kunna välja flera olika slag. Den här repertoaren för hur många gånger jag lyckas av 10 och så vidare kommer påverkas en hel del. Gör den, ju lägre nivå golfare jag är, eller om jag är på hobbynivå och inte tränar alls lika mycket, inte livnär mig på det här. Men då är det klart att det i sin tur också kommer påverka vilka potentiella strategier vi kan använda oss av. Så att jag skulle nog säga att det är en tydlig skillnad. Det är inte så att anledningen till att du inte är på PGA-touren är bara spelstrategi. Men det är en bidragande orsak, absolut, att vi helt enkelt måste kunna lära oss olika strategier. Och jag tror proffs, där kan vi också se hur olika proffsgolfare tar sig an samma bana på olika sätt beroende på hur de spelar. Och jag tycker vi kanske har det tydligare där hur varje spelare på den nivån, både på dam och här sidan, attackerar banor på olika sätt. Det är inte så att alla spelar dem på exakt samma sätt. Naturligtvis spelar de utifrån samma förutsättningar, allt vad det är, men det är inte så att alla bombar driver, alla slår inte driver på exakt samma hål, alla slår inte järn på exakt samma hål, alla de här delarna. Så att skiljer det? Ja, det är klart det skiljer mellan proffs och amatörer, men det är inte kanske den största, enorma skillnaden som gör den stora delen i deras resultat. Men det skiljer absolut, och det är någonting vi kan absolut lära oss mycket när det gäller just spelstrategi ifrån de duktigaste golfarna i världen. För de har ju av någon anledning hamnat där, och spelstrategi är en del av det. Fråga nummer 3. Max, vad är den största missen golfare gör med sin spelstrategi? Jag kan svara på det här på ett väldigt enkelt sätt och väldigt
Kort sagt, och det är att vi är alldeles för aggressiva. Punkt. Men jag ska också försöka utveckla lite grann. Det jag menar med det här är att vi har golfare på alla nivåer. Alla hobbygolfare spelar golfen väldigt, väldigt aggressivt. Det vill säga att vi på 25 i handikapp kan tycka att vi borde vara uppe på par 4 på 2 slag, par 5 på 3 slag. Vi ska alltid nå par 3 på första utslaget och alla de här delarna. Det är att vara väldigt, väldigt aggressiv och det är egentligen på sätt och vis till och med löjligt stundtals rent ut sagt hur höga krav vi har på oss själva som hobbygolfare när det gäller spelstrategi. För det är en del av spelstrategin i min värld. Och vi tänker så att vi måste så nära som möjligt, även om jag vet att jag inte lyckas, ska jag så nära som möjligt för att göra det så säkert som möjligt. Och det i sin tur är det stora problemet jag ser så ofta. Vi försöker oss på saker som vi inte klarar av för att vi ser till exempel Dustin eller Annika Sörenstam eller liksom vem som helst av våra idoler, vad det nu må vara, göra saker som vi också vill göra. Men vi jämför oss med de absolut bästa i världen och tror att det är fullt rimligt. Jag tror, och jag är helt säker på, och jag vet till och med att om vi skulle spela en klokare spelstrategi som hobbygolfare, då skulle vi naturligtvis ha fler runder som går betydligt bättre. Vi skulle ha en bättre snittscore, vi skulle ha ett lägre handikapp och det skulle hjälpa oss att tycka bättre om golfen. Naturligtvis, det är kul att slå bollen långt, det är det absolut. Men det finns någon gräns där någonstans, vill jag påstå för alla golfare, när det inte längre är hur kul som helst att slå bort bollar eller misslyckas med sina fairwaywoods från fairway eller vad det nu må vara. Att ha rimliga anpassade strategier efter vilken nivå av golfare du är och använda handikapp och så vidare till sin fördel även när det kommer till spelstrategi. Det tycker jag är en viktig del. Det är någonting som jag tycker att golfare verkligen behöver bli bättre på. För det skulle kunna ge oss så mycket mer positiva grejer när det kommer till vårt golfspel. Så det är helt klart en sak som jag rekommenderar alla golfare att göra. Se över strategin, använd den i förhållande till den nivån ni är på och jag lovar att vi kan bli ännu bättre golfare utan att träna det minsta. 3 frågor, 3 svar. Intressanta ämnen det här tycker jag. Det finns mycket vi kan lära oss, mycket vi behöver diskutera kring det. Men vi behöver också ta tag i det överhuvudtaget. Vi måste inse att spelstrategi är en stor del av golfen när det kommer ut till spelet på banan. Och någonting vi kan lägga mer kärlek vid. Så jag hoppas att du har lärt lite grann av de här frågorna, de här svaren. Och jag hoppas att du kan se över din spelstrategi framåt. Tycker du om det jag gör här på MXPGolf.se rekommenderar jag verkligen att prenumerera på min YouTube-kanal. Du missar ingenting jag gör nu eller i framtiden. Det här är helt gratis och det kommer fortsätta vara helt gratis. Jag finns också på sociala medier, Instagram, Twitter, Facebook. Följ mig jättegärna där. Tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt!